Då ska jag lösa den här ekvationen. Jag tittar var någonstans det finns flest x. 2,5x3 här och 3x3 där. Så jag får ta minus 2,5x3 till 3 på båda sidorna. Och då får jag kvar här på vänstersidan 18. Lika med 3-2,5. minus 2, Det är 0,5x3 till 3 plus 10 och sedan så subtraherar jag med 10 på båda sidor. Så får jag att 8 är lika med 0,5x upphöjt till 3. Sedan kan jag antingen multiplicera med 2 eller dela med 0,5 och jag dividerar med 0,5. Ja. Och då får jag att 16 är lika med x upphöjt till 3. Och det betyder då att tredje roten ur 16 är lika med x här. Så antingen så svarar jag på det sättet. Så här när jag svarar exakt. Eller om jag vill så kan jag också skriva x är lika med jag upphöjer båda sidorna till en tredjedel så skriver jag 16 upphöjt till en tredjedel. Det betyder ju samma sak här. Men oavsett hur jag gör så är ju det här det exakta svaret. Och sen då för att få närmevärdet så trycker jag 1. Och sen då om vi väljer det här svaret då 16 upphöjt till en tredjedel och så ser du vad det blir. Så då får vi att x är ungefär lika med 2, och så sen ska vi ha tre gällande siffror. Då är det tvåan, femman och ettan. Jag tittar på nästa siffra som är 9, som säger att ettan avrundas uppåt till en tvåa. Så 2,52. Så svar här, x är lika med 16 upphöjt till en tredjedel som är ungefär då 2,52.